Hej välkommen tillbaka Det här är Nick Agrian, jag ska gå igenom värdesiffror. Vad som gäller och varför det är jätteviktigt. Därför det här är högskoleförberedande kurs, det betyder att du meningen att du ska gå vidare till högs, högskolan eller universitet. Och, ja, det är jätteviktigt att du vet när man när jag ska, hur många decimaler måste jag ha eller hur många Äh, värdesiffror måste jag ha. Det finns regel på den. Okay? I din bok är det så här att alla siffrorna 1 till 9 är värdesiffror. Så till exempel jag har 435 435, jag har värdesiffror 3. Okej. Okay? Men om det är Siffran 0 är värdesiffran inuti talet. Så till exempel jag har 0 är ju väldigt besvärlig så till exempel jag har 1,07 inuti talet. Då har jag värdesiffran 3. Men om jag har 0,07 då har jag bara 1. Okay? Det är den som är konstigt med den. Ja, Eh, varför det? Därför att 0 här är icke värdesiffror om det inte är inuti talet. Okay? Det är noll, det är inte inuti talet redan. Så du har noll, inte inuti talet. Eh, det är inuti talet men det är redan inte värdesiffror innan. Så du kan inte ha. Men däremot om jag har till exempel 0,70 då är det värdesiffror, på den är ju 2. Så efter decimaler och sen ett tal och sen nollor efter det är värdesiffra. Varför är det så viktigt med den här? Varför är det så viktigt? Därför att till exempel, du har ett exempel där. Lotta springer 65 på 8,56 sekunder. Och bestäm hennes hastighet, Så till exempel s vi har ju 65 meter och sen tid på 8,56 sekunder. Så om vi skulle ta V, det har vi 65 dividerat med 8,56. Alltså meter per sekund. Så om du räknar den enligt din menyräknare så har du 7,5934579 och sen ännu mer meter per sekund. Men det kan du inte skriva den i ditt svar tyvärr. Men, men du ska tänka så här. Hur många värdesiffror har jag i den här har jag två. I den här har jag tre. Och då väljer jag den minsta värdesiffran. Mitt svar måste vara en ett, två värdesiffror så det skulle jag skriva 7,6 meter per sekund. Det är den som är regel där. Ser du den minsta så skriver du exakt samma värdesiffra i ditt svar. Vi ska ta några exempel till. Väl. En flaska parfym innehåller 0,45 liter och kostar 128. Hur mycket kostar en liter av parfym? Så för att lösa den här vi måste dividera 128 med 0,045. Alltså kronor. Och sen liter. Ditt svar blir Ditt svar blir oh, förlåt, Blir kronor per liter. Det är därför att vi ska veta hur mycket kostar kronor per liter. Jag ska ta fram vår miniräknare så har vi 128. med 0,045 eh, då har du 2008 44,44 Okej. Okay. 2008 44,44 44. Det är jättemånga. Men nu ska vi titta. Hur många uh, uh, värdesiffror har vi? Den här har vi uh, två värdesiffror. Den här har vi tre värdesiffror. Så. Och vi skulle välja den minsta så det är ungefär 2800 kronor per liter. Och det nästa. Då har vi hur långt hinner man. Här springer man på 1,0 sekund och man springer 112 meter på 15 sekunder. Så Vi ska titta på 112 per 15 sekunder så får vi hur många meter per sekund. Om vi skulle räkna den så har vi 112 med 15. Så får vi 7,4666 7,466 och sen fortsätter det. Meter per sekund. Och sen ska vi titta här i 1,0 sekund, det är gamma så det är 2. Här är det 2. Här är det 3. Så den minsta är ju 2. Så ska vi bara svara i 2 så det blir 7,5 meter per sekund. 7 värdesiffror. Och jag hoppas att du har lärt dig det lite om värdesiffror, värdesiffror. Det är jätteviktigt. Särskilt om du ska gå vidare i for higher matematik. Although, on those general areas, so go to the LC then, 60 hui, or 60 otta. So, the third of the occur at the fifth, the 12, 25, until 12, 60 otta. So, after that, the fins mere of negative at also for you, meaning they are in the obligatory risk, and yet the victim of the lardai, alting om negativa tal, du kommer att jobba mycket om negativa tal i andra kurser, högre kurser då. Och sen efter det så kommer det sammanfattning i sidan 70 till 71. Titta på den och försök att komma ihåg vad du har lärt dig. Och sen om du har gjort det så tar du blandade uppgifterna som finns i 72 till 77. Jättemånga sidor, jättemånga uppgifter. Och efter det finns det som kallas fler utmaningar. Det är grönt så det är inte så svårt. Okay. Sidan 78 och sen kommer den här test 1 och det är specifierat där det ska vara utan miniräknare så gör den utan miniräknare. Det ska inte göra med miniräknare annars du kommer aldrig att lära dig att inte använda miniräknare. Huvudräkning alltså. Och så i test B, 1B det står ingenting men jag rekommenderar att du gör inte med miniräknare om det kan, du kan göra det med miniräknare. Och då är du klar med kapitel 1 och vi ses i kapitel 2. Ha det så bra och uh, lycka till. Hej då!